Det är utanför 432 Avenue som alltså är det högsta bostadshuset i världen, residential house. Så det är väl bara lägenheter egentligen, och den är, ja, den är fin, för den är så enkel. Den är liksom exakt samma design hela vägen. Det är liksom en långt rätblock med kvadratiska rutor, ser ut att vara byggd med prefabricerade pelare. Det ser så enkelt ut, men ändå, ja, det har jag aldrig sett något liknande innan. Det måste ha gått snabbt att få upp den här höjden, alltså. Det är varenda våning är likadan. Ja, coolt att se. 432 Avenue, världens högsta bostadshus.